Att ta hand om psykiskt sjuka personer, det var länge familjens ansvar. Och det kan man se redan i de äldsta skrivna lagarna som finns i Sverige. Och det är landskapslagarna från 1200-talet. Och där kan man se att familjen är ekonomiskt ansvarig för den skada som en psykisk person orsakar. Men man har också skyldig att berätta att det finns en sjuk person i familjen så att alla andra vet om det. Om familjen inte kunde ta hand om den psykiskt sjuka personen så fanns det en möjlighet att skicka dem på hospital. Och hospitalen det var från början en kyrklig inrättning som var till för personer med spetälska eller lepra. Men när den sjukdomen börjar försvinna så finns det plats för andra personer på hospitalen. Och hospitalen blir alltså en plats för olika typer av människor som inte kan ta hand om sig själva. Det kan vara allt från gamla och fattiga till personer med olika funktionsnedsättningar. Det kan vara lytta och halta som man pratar om. Men det kunde också vara en plats för personer med psykisk sjukdom. Men någon behandling på de här äldre hospitalen, det var egentligen inte frågan om, utan det var mest en plats att vara på, en plats för mat och husrum. Men man tog i hand om dem på olika sätt. Alltså blev de våldsamma eller aggressiva så låstes de fast eller kedjades fast eller låstes in i speciella dårhus som man byggde för att förvara de mest aggressiva personerna i, medan de var våldsamma. Alltså. Men någon annan behandling, det var sällan frågan om det. Man kunde ge lite lugnande medel som man hade tillgång till. Det kunde vara valeriana som ett naturläkemedel. Men man kunde också ibland åderlåta eller på olika sätt liksom försöka lugna ner de här mest våldsamma och aggressiva personerna. Det äldsta hospitalen i Göteborg, det är ju egentligen Nya Lödöse hospital. Och hospitalet i Nya Lödöse, det kom till när man grundade den staden. Och sen var det Göteborg som kan man säga tog över efter Nya Lödöse. Så att när Göteborg grundades så bytte man också namn på hospitalet till Göteborgs hospital. Men det ligger på samma plats. Och det ligger på samma plats fram till 1872. Då flyttar man till en ny plats i Backa. Och så ligger man där ganska länge. 1931 så byter man namn till Sankt Jörgens sjukhus. Och där bedriver landstinget vård för psykiskt sjuka patienter fram till 1992. Så att hospitalen har en väldigt lång historia av psykiatrivård i olika former. Och under de här perioderna så sker det också förändringar hur man ser på den psykiskt sjuka och vilka behandlingar som finns tillgängliga.